8 hela vägen ner och skit i resten. Ja. Visst var det så, vinst? Ja. Och vi försökte. Och vi försökte. Alla kom ner i alla fall. Ja. Men jag vet inte om de landade så. Det blev en hårdare landning, men det var... I formering verkar det ju vara lättare, därför att med Alfa 8 så blir inte farten för låg. Jag tror att jag hittade Alfa 8 vid cirka 310 någonting. Ja, just det. Men det är väl viktberoende på bränslet också. Och stickte du, det är du som är i 15, va? Ja, jag är för högt. Nej, nej. Jag bara konstaterar att det... Jag tror nästan att det blir snyggast om vi går in. Nu går vi in över fältet. Där kommer vi gå ett vänstervarv. Och vi går inte in och landar 04, utan vi går hela varvet runt med ställ ute. Och i varvet så tar vi ut. Så jag tror det blir snyggast ändå att vi landar rotevis. Ja, visst. Då kan jag landa med dig då. I och med att jag ligger till höger. Ja, precis. Och så får ni para ihop er med någon stackare i varvet. Så alla kommer in i en rote och landar. Hur många är vi då? Vi är 7, va? Jag är ju 1. Så jag vet att jag är ensam här i alla fall. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jag säger att vi är 10 viggar här just nu. Va? Ja. Jaha. Det säger jag. Men höger 2 landar med 1:an då och vänster 2 och den som är bakom mig landar i andra roten. Så har vi en början. Mm. Det var så vi startade också. Jag som ligger i mitten här då kan landa med den som ligger till 42:an. Vem är det? Det är jag, Kane. Ja. Ska jag landa med 37:an? Sjunker lite ner till 500 meter. Det där är en 61, jag får med på din högervinge då. Så leder du. Ja. Vi kan väl bryta formeringen och gå ut i långflank höger lika gärna. Eller hade du tänkt att vi ska hålla formeringen i varvet eller? Jag tänker att i varvet bryter vi formeringen. Ja. Och delar upp oss. Alltså i varvet, som nu när jag kommer svänga vänster här och vi går in över plats, så blir det kanske naturligt att vi att man håller ut i kurvan så vi blir lite formerade. Ja. Eller filma det här, det kan bli kul. Känns som att jag är lite i vägen här. Jag kommer rycka cellen när vi är över banan, men jag säger till. Christer, ni bryter som andra roter då, eller? Ja, jag tänkte det, men jag får nog hoppas att han 15 sticker framför mig innan han svänger. Ja. Men 15 ligger på 1:an. Ja. Jag kommer att svänga bäst. Ja, jag lägger mig tajt här. Ja. Ja, Siver 72 backar. Redan nu, eller? Ja, han ska ju bryta över basen. Nej, jag bryter ju inte stenhårt, men jag kommer ju börja svänga här nu. För det första då... kommer jag ju ta ställen på 3, 2, 1, nu. Och så tar jag... jag var inte med på den. Då börjar jag svänga vänster här. Och så kommer vi gå, som sagt, hela varvet runt och så kommer vi gå in och landa 22. Klara stigen. Ja. Och där bryter de och där bryter vi. Ja. Okej. Okay. Ja. Och Sive har bytt åt det höger flank. Sive, du lägger bara på din höger. Ja, det är bra. Jag måste säga att Viggen är ett ganska vackert flygplan. Ja. Det är det bästa.
nu tappar 37an helt där. Det är där du. Är du med Per eller lurar jag dig helt och hållet där? Jag är med. Ja, det ligger en längst bak och jag vet inte vem han ska göra upp, så att det var lite spridda skurrar där bak. Yeah. Vem är det som ligger sist? Oakley sist, va? Ja, okej. Okay. Är du på där? Ja, jag var ju fan så nere i 350, jag kunde inte gå så. Man snubblar om hodligger ni ihop, eller? Ingen aning om jag ligger. Jag följer bara framför mig. Ja. 44 skulle jojna upp på han framför där, som var enkel. Jag ligger ensam fram här nu, ja. Så menar vi kommer fram till mig där. Precis, 44 har ingen. Så jag jojnar på han som är längst bak. Jaha, han fortsatte ett halvt varv till. Okidoki. Ja. Ja, kom. Jaha! Ja, vi ska hela varvet runt och sen in på Q2. Jag ser också fint här. Det var ju perfekt. Ja. Alltså det upprepades dessutom två gånger innan. Men man kan inte lyssna på allt. Nej, det är så mycket oväsentligheter som sägs. Så alltså. Nej, nästa gång så blir det, okej, vi går vänstervarv, hela varvet runt för landning 22, upprepa. Ja, precis. Ni vet amerikanska såna här tester de gör vid vägkanten när de ska gå 10 steg och vända. Där failar man egentligen inte om man missar linjen i huvudsak, utan man failar om man glömmer bort att det var 10 steg. Så det är minnet de testar. Det ligger du på min vänster eller höger? Ja, min vänster. Vad fan betyder det? det var lite fadäser igår när vi flög. Min vänster. Nej, men alltså, jag sa vänster och svängde höger flera gånger och tvärtom. Jo, jag förstår det, men nu när jag frågar vilken kant du ligger på, så är det min vänster. Ja, men det, du är ju inte vänster om mig. Det blir bara värre och värre. Verkligen. Ja, för gudars. Windscane, vad är det för hastighet nu? 450. Det är bra, det är bra. Jag flög kampanj med IL2 här om året, kommer ni ihåg? Vad var det jag sa? Ja, men 450 kilo, det måste väl ändå bli 200 kilo, eller hur? Hur mycket vägen 250 kilos bomben och sånt där, eller? Röka lite, äta. Vill du nu att jag ligger på vänster sida banan då? Är det okej, eller? Nej, men du... Vill du att jag håller vänster? Jag har ingen aning om du på min... Jag ligger till vänster. Alla två ligger till höger. Vad fan är fältet någonstans? Det är ju skitlångt bort. Ja. Tog ni i tredje varv, eller? Jaha. Nej, vi tänkte, sa han ett helt varv så gör vi ett stort varv. Vi hade ju redan flugit ett halvt varv och sa ett helt varv till. Ska vi till land då? Galla längst bak. Hur många varv ska vi ta? Klockan 10 fältet långt. Ja, ser det. Ja, det bromsar, va? Ja. Där har vi det. Alltså, dra ner farten lite, annars kommer vi gå kapp dem här framme. Det är lugnt, jag ligger 2 meter bakom dig. Jättebra. 1 meter. Men där kommer vi ganska snyggt, va? Ja, tyckte jag. Ska vi ta den här som är här? Ja, det är ju... ja, vi kan gå av här, va? Ja. Vi står lite på bromsen. Kom in före dem. Det känns som vi kommer ikapp de här. Jag tror de andra är väl borta vid kraschen och där de vänder igen kanske. Eller? Ja, de bara, visst var det 4 var runt Glenschik. Glenschik? Landa i formation ruta. Ja, lilla Miroslav. Mamma, vad gör de? Vad gör de? Det är
Ja, vad var det du sa? Maserovka. Då snubblar du, nu sjunker farten lite grann här. Ja. Det var en lågan flygning. Ja, det var det. Ja. Ja, det är flygplan där nere, ja. Ja. Det är massor som är flygplan här framme. Det är inte mycket bilar. Du, de där MI-8-erna som står där, är det ballonger eller? De ser ju jättekonstiga ut. Har du sett dem där, Bonsan? Nej. Polymodeller. Ja, snett bakom dig till höger. Ja, du menar att det är som är upplåsbara fejkmål? Jag tror det. Usch, det var jobbigt. Ja, det var lite lågt och lite långsamt och fint. Det var väldigt mjukt. Och Sive svänger höger. Ja, jag måste gå och fixa lite annat en stund. Men jag ser om jag kommer tillbaka här. Jag parkerar så länge. Men vart du en snygga bild även? Är du galen? Ja, jag kan kolla dem jag tog i för sig först innan jag går och gör något annat. Jag tog och filmade landklart höger. Ja, alltså det. Det är lite grön viggen med grön bakgrund, men... Alla överlevde. Alla kom ner. Ja. Alla har ett pass till. Ja då. Jag hoppar nog över. Jag ska se om jag kan meka lite där med Lotte till Simas ni inne här nu. Ja. Jag måste mäcka lite grann med joystick-inställningen. Ja, det är bra att ta ner pitchen lite tycker när man. Jag drog ner den för mycket nu tror jag. För femman, den kändes ju riktigt bra där, men här var det lite segt. Då fick man webbla som fast. Vad drog ner den till? 30 tror jag. I totalutslag? Nej, det är nog för lite. Jag 30 i den här kurvaturen, jag vet inte vad den heter. Nej, men kurvaturen ska du vara för lite med, utan det du ska dra ner är y-axeln. Vänta, okay, ska jag kolla. Vänta, adjust controls. Axis commands. Kan du få höra vad jag har? Så kan du börja testa om du vill. På pitchen har jag 77 i saturation på y. Och 25.